Ja, men hagelgevär från den distansen är ju vettigt, skattu. Men håll käften. Nej, launchpad grabb. En uppe på berget där. Han är död. Det är det sista vid shrine. Det är ett till lag kommer landa där. Nej! Säg inte så! Jag har bara en blå, en pistol jag kan räcka dem med. Jag har en shotgun. Oh, där kom du. Fan, du skrämde ju ihjäl mig. Men det är bra. Hon är lite eller. Och de är i huset jämte. Var är de? Är de här hos mig? Nej, det som är tegelhuset jämte, om man säger. Ja. Okej. Vem är det som nejda in där? Är det du, Jumbo? Åh, oh, de är ju inne, Eddie, med där du var! Ah! Var är de? Jabbar! Nej! Han är där inne i ett program. Yes. Yes. Du är inte. Jag stod nejdad in i det huset när ni sa att de var. Ja, jag såg det. Det bara började explodera där inne. Alltså. Nej, jag hade gått in en nade på varje våning. Har du shotgun skott för jag har bara ett? Jag har bara 16. Men jag har bara ett, hjälp mig. Kanske går att ladda om någon. Så är ni ju jätteclose någonstans. Mm, jag hörde det. Jag har en stor... Jag vet inte om de hoppar över muren så. Han är, de är här inne. Det är lite vågat ute i bygga färg till rampen. Ja, den kändes jobbig där alltså. Han är där. Bakom, bakom, bakom! Nej! Vad Jumbo? Nej, inte Jumbo, skattu. Kommer folk? Japp. Mer än en. Men det finns inget grapp va? Här. Nej. Jag har en buggybomb med. Så jag hämtar snus och min bil. Ovanför! Upp ovanför! Trappen. Ooooooh! Det där var så nära. Jag tror att det tar sån tid för minen att starta. Ja. Uppe tror jag. Tror du det är mer över? Han är här borta. Jag ska ta en där nere huset. Jag har byggt ett litet hus. Alltså du kommer inte få heala det tecken. Han som trodde att han skulle få gila. Nej. Aldrig i livet, inte på mitt. Alltså jag hör ju en kista här någonstans. Ja, så han är rätt in där va? Jag behöver HP. Jag har två medkits. Om du ger mig sniper ammo så kan... Nej, skit i sniper ammo. Egentligen, men jag tar här. Jalla. Jalla, sjukling med för alla. Alltså. Det konstiga var Dimmen, varför sköt inte han där innanför? När du stod still där inne. Men han var nog inte där då. Jo, men jag tittade åt det hållet också när jag kastade granater. Han sprang inte in bakom din rygg. Jag vet inte. Nu kommer de från bergen med. Nu kör jag nog vidare här. Hallå, Jumbo. Kolla din Discord. Om jag spelar dåligt så är det för att jag har svårt att se. Va? Min Discord? Jaha. Yeah. Alltså din privat... Chatt. Det är 4 stycken framför oss. Det är någonting i vägen om man säger så. Jag är knockad. Med bursten! Med det, Demon. What? Menar du att du tittar på Skeeto och inte på Jaws? Det var inte V-boxen med glaset på sig innan som du reagerade på, utan jag kollade på skett du. Har den gått ut eller? Ja, det har den. Vad sa du? Har V-boxen gått ut? Nej. Det är nästan ut som man typ på utgångspunkt. Nej, det står vintage 2016.
Ja, det är fylld jag ser. Det datumet. Det står när han är fylld. 2017-11-15. Ja. Yes, vin är gott då. Hur länge tänkte du stå och jobba med han? Men jag... Men, vad är det? Tack. Så kastar du typ allt. Ja. Hade jag varit du, Jås, hade jag kastat dem där du plockade upp. Vilka? Där du plockade upp. Vad plockade han upp? De hade jag kastat på hans stod där. Nej. Nej. Joke. Ja, verkligen. Alltså detta är ju typ som att kolla på en stream fast med dåliga spelare. Men det är folk bakom oss här, ska du. Men det jobbiga är att det är inte så lätt för mig. Jo. Mm. Nej, för att jag använder inte fotor. Nej, han är typ 12 och från Norrland. Ja, det är klart. Ja, men hagelgevär från den distansen är ju vettigt, ska du. Men håll käften. Hur många är? Jag står lite dumt här. Det gör det, va? Ett skott så är jag tvärdöd. Gilla då. Men jag har ingen. Nej, det var ju inte så bra. Nej. Har du någon? Ja. Har ni inte bara några granater någonting jag skickar ner på några killar? Nej, det är dåligt med det. Och den du. Han måste vara superlåg. Nu är han låg. Ett och med. Inte lika låg som Glockenet. Vad fan? Gå inte och bygga här. Vad fan hände med Glockenet? Hade de för låga priser eller? Han var skjuten bakifrån. Nej, det var jag. Var det du? Okej. Okay. Men det är en kvar någonstans. Titt ut! Han måste ju vara vid den bak i skydden. Han är här. Bra jobbat! Bra jobbat! Bra gjort! Det är så jag jobbar. Skett du fan 7 kills medan jag sa 5. Det är så vi jobbar. Demon Gaming Jumbo-bil har 0. Jumbo-bil. Jag sa Jumbo-bil, kom igen nu! Demon Gaming Jumbo-bil har 0. Ska vi ta en kaka av den fighten? Det tycker jag. Tycker du det? Ja, jag tycker det alltså. Jag såg det skottet. Det skulle se rätt i huvudet ifall att han skulle droppa precis då. En knocka. Jag vet inte var de är då, gubben. Jag vet inte varför jag missade. Nej, till vänster sidan, Jaws. Jag är ju utanför ringen, vet du. Vet du? Vet du? Kan ni gå och dö han eller vad? Åh, pandor. Jag såg en panda. Hur? En är HS-ad. Passa på sidan om oss. Ja, men så går det inte att gå in där. Det här känns jobbigt nu. Blir lite mycket. Jag lovar om någon granat kommer i ryggen och träffar mig. Den du. Nice, get to 5 health. What up? Nej! Yeah! Spring! Ras, get to. Gjorde du precis en liten dab hemma hos dig, eller? Jag tror han gör det. Nej, jag tryckte på F10 för att spara mina kills. Där är med sniper, där dit ska du kolla just nu. Oh, och han satt bara och healade mitt i öppna världen. Hoppa! Grabben. Jaws, han är hög om dig. Här vid skattu, han är vid skattu. Ja. Åh, du, jag har inga HP kvar typ.
Nej, launchpad grabb. En uppe på berget där. Han är död. Det är den sista vid shrinen. Säker? Var inte det han? Nej, för... Nej, det tror jag inte. Jo, det är hans launchpad, tror jag. Det var samma kille, de hade samma skin, sa han. Ja. Han är rätt fram där, Jos, bakom träden. Hä? Till vänster lite mer. Han sprang bakom träden. Vänster. Mer där sprang han mellan träden, det ser ni. Ah, nej! Bygg. Och så springer du framåt. Jag hamnade utanför det. Oh my god! Han kommer pusha dig. Ja, han är close nu. Oh, miss. Över dig. Nej. Nej. Choke! Nej, jag ska inte skrika. Vilken choke. Men klara dig bättre själv. Nej, alltså jag skyller på mig själv där. Jag står ju helt öppet och bara dör. Jag blir helt deprimerad. Om någon skriver om det där i min Twitch blir de bannade direkt. Är det skitbra spelat? Du hade 9 kills ju.